Ja, 2011 har börjat då. Första kursmötet med svenska landslagskursgrupper har börjat då. Per Ulrik har varit med. Ja. Vad är dina intryck av dagarna? Det har varit bra tycker jag. Riktigt spännande att höra hur upplägget ser ut och nya planen och allt det här. Och det skulle se jättebra ut. Vad är det du tycker ser bra ut? Hela principen, att det är lite nytänk, att lite mer framåt, lite mer långsiktigt. Att det finns variationer i individuellt tänkande och inte tänka för mycket lag, att alla ska göra samma sak, utan se på varje individ. Sen tycker jag det är kul att jag har fått vara här och dela med mig lite av mina erfarenheter och komma med lite inlägg under diskussionerna. Och jag tror att det är bra att ha med, nu var det jag den här gången, kanske någon annan nästa gång, men att spelare som har spelat mycket på torerna och vunnit tävlingar, att de är med och delar med sig med erfarenheterna, för att det går kanske inte att lära sig det i en skolbänk och med utbildning och sånt, utan jag tror en kombination av båda utbildningarna är viktiga för att få fram bra svar till hur vi ska få fram ännu bättre golfare. Du hade en idé igår när vi hade öppet forum om att vi behöver bygga världens bästa golfhall eller golfhallar i Sverige. Kan du utveckla det lite? Ja, alltså om satsningen som vi har presenterat de här dagarna här i Göteborg ska vara så otroligt seriösa, så känns det oseriöst att inte ha en grymt bra inomhusanläggning för golf. I och med att vi 7 månader om året inte kan spela golf i Sverige utomhus. Vi har väl hyfsade golfhallar, man kan slå in i en vägg och någon green och här och där. Men ska vi få de här spelarna som är kvar i Sverige på vintrarna, framförallt de från 18, 19 och yngre som går på golfgymnasiet och högstadiet, som håller på och tränar och ska bli bra, så krävs det absolut en mycket, mycket bättre anläggning för att få träna golf på vintern. Och då menar inte jag så mycket kanske det långa spelet, utan mer bra griner, bra grinområden, bunkrar, olika hastigheter på griner och så vidare. Att vi får fram såna här hallar. Titta bara på bandy, hur många hallar de har. Det känns som att ska Sverige leda golfen och få fram värsta stjärnorna och OS-medaljer, då är det en förutsättning att vi har bra träningsmöjligheter på vintern. Och det har vi inte nu. Nu har vi bara hyfsade. Så i viss del så kan vi åka till Spanien och åka utomlands där det finns bra gräs. Men vi börjar skaffa sig, alltså den veckoträningen bör finnas här hemma på bra anläggningar. Exakt, för att om du tar länder som inte har så mycket snö, södra Spanien, Portugal, Italien, du har Argentina, Brasilien, du har södra Frankrike, du har USA, sydliga staterna som har bra väder året runt. Deras unga spelare har ju chans att träna på griner året runt. Sen kan man ju inte ta ifrån lyxen av att kanske ta en månad ledigt som det blir spontant ändå på grund av det här vädret. Men 7 månader utan bra griner, det är för lång tid. Det är upp till var och en spelare hur långt break de vill ha. Men en förutsättning för att vi ska få fram bra spelare, nummer ett för mig och bli bra spelare, det är närspel. Pitchning, chipning, bunkerslag och puttning. Det kommer först på listan tycker jag. Där är det för dåligt i Sverige och framförallt på vintern. Så bättre närspelshallar? Absolut. Tack så mycket. Varsågod.